Jag tror att det är viktigt att sluta låtsas som att Sverigedemokraterna inte sitter i Sveriges riksdag. Och vi moderater menar på att vi måste göra vad vi kan för att driva vår politik. Att avstå från att driva den bara på grund av att Sverigedemokraterna skulle rösta på den, det är inte hållbart långsiktigt. Men det ni har sagt är ju att ni skulle samarbeta med Sverigedemokraterna, att ni ska prata med dem, men inte om migrationspolitik som är deras enda stora fråga egentligen. Hur tror du att det har påverkat synen på er? Det vi har sagt är att vi är beredda att prata med alla partier som är invalda i Sveriges riksdag. Jag kan prata lika mycket med Vänsterpartiet som med Sverigedemokraterna. Men jag tror att ska man ha en långsiktigt hållbar migrationspolitik, då tror jag mer till exempel på att vi ska hitta en europeisk lösning. Och Sverigedemokraterna, de vill ju inte ens att vi ska vara med i EU.